Hej! Nu är det lite sommarstängt på att öppna förskolan i Emmaboda. Vi har lite sommarlov helt enkelt. Men, hej Pärlan! Hej! Hey! Vad kul! Vad roligt att du är här! Ja, Vad bra! Ja. Jag stod precis och berättade att vi öppnar på öppna förskolan den 29 augusti klockan 9.00. Ja. Klockan 9.30, då blir det musikstund. Då har min gitarr vilat färdigt under sommaren. Ja. Du, alltså jag funderar på en grej. Carina, Helen och Karin. Ja. Var är de? Jag har inte sett dem idag. Nu sitter de och dricker kaffe bara och äter chokladbollar. Ja. De tar igen sig så att de är redo den 29 augusti, menar du? Ja, det gör de. Pärlan som bara tror vi ligger och slappar och äter chokladbollar här. Ja. Och så arbetar du så är helt svett. Ja. Ja. Vad varmt här inne. Ja. Välja, vilka möbler som skulle hit idag. Ja. Snabb leverans. Ja, vem är det som gör detta då? Det är tekniska kontorets personal, Jörgen. Och Claudio. Ja, det är bra jobbat grabbar. Ja, tack. Ja, allt ska bli klart här innan ja. Hösten kommer liksom. Vilken röra vi har ställt till här idag då. Va? Hur ska det här gå Helene? Det är bara någon dag kvar innan du ska gå på semester ju. Ja, det är ni allt det här nu då? Ja, vad är det för något? Ja, jag vet inte. Det är massa kastar. Men du, det här kan ju vara till nya byttebyttskåpet som vi ska ha ute i tamburen här ute. Ja, precis. Där människor kan skänka grejer och ting. Barnkläder och leksaker. Ja. Och så tar man någonting, kanske lämnar någonting. Skitbra. Ja, då får vi spara då. Ja, då sparar vi det här. Ja, men du, Pärlan. Ja. Du, jag, om de äter chokladbollar. Ja. Då skulle vi kunna äta lite glass. Ja! Vi kan äta en glass om dagen till den 29 augusti klockan 9. För då öppnar förskolan i Emmaboda igen. Välkomna! Ja! 29 augusti klockan 9. 29 augusti klockan 9. 29 augusti klockan 9. Ses vi igen. Ja. Välkomna. Ja, jag tror alla har hört nu Petra. Välkomna. Hej då. God sommar. Hej då.